alla övningar ni gör ska ni alltid se till att ni har tre punktstöd. Och det är tre punkter som ska vara i kontakt hela tiden. Bak i huvudet, bak i skuldrarna här och kors i ryggen här. Så när ni lyfter, om ni gör marklyft eller knäböj eller vad som helst, ska det alltid vara i linje så i allting. Det är tre punktstöd. Vad händer om jag lyfter och gör så här? Vad tror ni händer då? Vad är det här för någonting jag ritar upp? Precis. Snyggt. Här är en människa. Vad finns emellan kotorna här? Vad ligger emellan här? Vad är det här för någonting? Ja? Det är väl muskler. Det är diskar som ligger här. Så att när jag böjer mig ner och det här trepunktsstödet inte är med så här. Om jag böjer mig så, då blir det knas på de här. Då läcker det, då blir det en punka. Nu börjar läcka ut lite vätska här. Och vad är det för någonting som finns här tror ni? På sidan om? Muskler. Nej? Senor. Nervtrådar, så det ligger ju och skaver på det här. Så det är det som är själva diskbrock. Att den här gelén åker ut. Sen här inne finns en kärna, men det behöver du inte veta om. Men gelén här, det blir smäll på den för att man lyfter fel. Och vad händer då då? Tänk om ni lyfter fel, man får diskbrocken skada. Kan ni fortsätta jobba? Nej. Nej. Vad händer då med ekonomin? Gå åt helvete. Precis, giv ni upp nu. Tre punkter. Är alltså huvudet, skulderbladen, korsryggen. Och sen kollar ni på mina hälar. Vad händer med dem? De lyfter. Ja, de åker upp. Varför åker de upp? Bra, exakt. Den här muskeln, de är för korta här. Vad ska jag göra om jag vill fortsätta köra knäböj? Vad ska jag, alltså, vad behöver jag göra med den här muskeln för det första? Stretcha ut den, ja, precis. Och sen så tänker jag så här, men det kommer ju ta ganska lång tid innan den här blir längre så att jag kommer ner. Och då, vad sa du? Exakt, jag kilar upp någonting under som är max 5 cm kan det vara. Och då kan jag lägga två sådana här viktskivor, 2,5 kilos. Vet de här runda, som är ungefär så här höga. Lägger dem under hälarna så. Och på det sättet kommer jag ner mycket bättre och djupare. Jag liksom hänga med på hur kroppen är konstruerad. Om det här är själva basen så sitter ju muskler påkopplade på den här. Det har ett ursprung och ett fäste, en muskel. Vilket gör att den här kroppen, skelettet, kommer ändra sig lite grann. Beroende på hur tajta eller korta vi är i musklerna. Så att till exempel, om jag har kört bänkpress väldigt mycket, vilka muskler tränar bänkpress? Bröst, ja. Vad händer med min bröstmuskulatur om jag har gjort mycket bänkpress? Då den blir lite tajtare, blir kortare. Så vad händer med mina skulderblad då? Så här. De åker fram, så man kan få framåt roterande axlar på det här sättet. Vad ska jag göra för att det här, är här atletisk hållning? Har jag trepunktsstöd? Nej. Vad ska jag göra för att bli bättre? Exakt, tajta upp här bak, träna upp baksidan och sen så stretcha ut bröstmuskulaturen. Och det gör jag lätt så här, kortare. Okay. Så att här fäster den och där fäster den. Det är mörkt, kör jag mycket knäböj så blir den kort och jag blir så här för mig. Rumpan åker ut, ser ni? Att först har jag så neutral och det här blir jag så här. Vad ska jag göra för att förbättra det här? Vad ska jag göra med framsida lår här? Jag ska ju töja ur, köra dynamisk rörelse så att den blir längre och här bak tajta upp. Men så det ska ni också kunna, bäckenbottentippning heter det. Och ska ni veta vad man ska göra för att få neutral svank. Man kan inte träna militärfräs så här. Så, man måste in här, rätta upp den här delen så att det blir rak linje. Så här, örat genom höften ner till foten. Ska vara rak linje. Inte så.